Ja, kära vänner. Midvinternattens köld är hård. Stjärnorna gnistrar och glimmar. Ja, jultomten kommer tidigt i år, verkar det som, minsann. Många fina julklappar. Befolkningen får vad den förtjänar. Tro ingenting annat. Så har det alltid varit. Och så kommer det alltid att förbli. Det är därför vi befinner oss i jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Befolkningarna måste faktiskt förtjäna sin frihet innan de kan få den. De har aldrig haft den. De har levt i en villfarelse om att man har haft den. Men det är inte samma sak som verkligheten. Nej, optiken, den är lysande och kall. Som isen i ett nordiskt klimat. Kung Bore härskar nu över landet. Och svensken är orolig. Det är någonting som gnager och skaver i sinnelaget. Det är någonting som är på ett sätt som det aldrig har varit tidigare. Det är tid för eftertankens kranka blekhet. Det är tid för självbildsrevisionen även i det här landet. Så, vi skriver den 1 december 2021. Och då är det onsdag idag. Och då är det något annat som kommer. Alltid som ett brev vid det gamla postverket. Det kommer ett onsdagsmys. Ja, som sagt, det här är ju lite annorlunda, måste man väl nästan tillstå, va? Det är ju inte precis alla dagar i veckan det händer så lite saker som det gör de här dagarna. En sak som hände var att jag slapp ut från Facebook-finkan för vad det nu var för mening med det där egentligen. Men det kan vi ju diskutera och lär vi kunna räkna ut så småningom, men det ser inte ut att ha varit så dumt i alla fall, så där. Det känns som att det är lite bättre flyt på algoritmerna helt enkelt på sidan just nu. Det är väldigt fantastiskt att se. Det är ju rätt så trevligt med den typen av genomslag på allt man gör faktiskt. Det går väldigt snabbt då, och det är ju väldigt viktigt att förhindra det om man, ja, man kanske inte vill att det ska gå för fort heller då, om man säger. Det kan vara så också. Det ska man inte glömma bort. I det här, vi måste hålla vår takt i den totala utbildningsutvecklingen, helt enkelt. Och får inte yra runt som virriga hönor hit och dit, hönan Laura. Då tänkte vi väl på främst. Och ja, de här faktorerna bakom de chockhöjda elpriserna, de blir ju allt mer fantasifulla. Det är ju riktigt kul att se. Alltså det här med den... Ja, handel med finansiella energiinstrument, det är fantastiska grejer helt enkelt, vilka grejer. Ja, det är som sagt, det är tomtar och troll överlag, och loften är fulla skulle man väl kunna säga på sina håll. Jaha, och sen har vi då naturligtvis det återkommande, det här covidiotin då, som är nu, ja, vad den är helt enkelt. Det måste till lite ökad förståelse i den ändan också. Men å andra sidan kan man säga så här. Det har ju faktiskt utgjort en väldigt fin hävstång för att förstå, för många människor förstår att det här med läkemedelsindustrin, det är ju någonting som inte kan klassas som något så fint och flott som, ja, vad ska man säga, skamligt och moraliskt helt förfallet och förtappat. Så bra är det ju inte. Det är någonting mycket sämre. Och det kan man ju säga, det är ju lite av en tillnyktring i det avseende i vart fall. Och Filippinerna ska försöka vaccinera hela 9 miljoner människor på 3 dagar med start under måndagen. Och det kan man ju säga verkar lite optikmistiskt faktiskt. Det kan vi väl säga då lite lätt sådär. Det kommer ju en massa såna här grejer hela tiden. Och ja,
Nya Notre Dame får kritik häromdagen då, liknar PK Disneyland, och det kan man ju tycka är lite märkligt det här. Och hur var det här med den här ringen i Notre Dame egentligen? Ja, jag vet inte faktiskt. Det där är konstigt. Det är någonting märkligt med det där. Ja. Vi har varit på det förut för flera år sedan också. Sådär, så att, men vad är det där egentligen? Mm. Jaha. Det är som sagt tömma läder. Ja, så det där har folk fattat. Ja, vad ska man säga? Det här är ju en liten insats som pågår nu när vi har en ny statsminister igen, den gamla vanliga första kvinnliga statsministern som vi har haft en gång tidigare i 7 timmar och så vidare. Hon är gift med Rickard Friberg och ordförande för Internationella valutafondens högsta rådgivande organ. Sådär. Mm. Men hon är mest lojal mot den svenska befolkningen. Inget bra exempel där. Hon har ju dragit med sig ett gäng också. Annika Pannika. Exempel. Hon har lite poolbusiness. Mm. Finns det mer i den där poolbusinessen som kanske borde bli känt som har någonting med någonting att göra? Kan det vara så? Mm. Mm. Det finns massa saker. Undrar om det kan vara så att det finns telekombolag som har lyssnat på Madame Strand L. Mm. Kanske FRA har lyssnat. Kanske någon har lyssnat på FRA. Mm. Hur var det där? Hade någon avlyssnat de svenska politikerna eller inte? Mm. Oj. Tänk om det blev fel. För de som blev avlyssnade. Oj, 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 oj. Det måste ju vara ett otyg det här med att kunna sladdra som man har velat tidigare med vetskap om att det här är ju ändå de som lyssnar, de måste göra som Husse säger, precis som de avlyssnade måste göra. Men vi och fasa om det kommer in en tredje part och får höra det här. Aj, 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 aj. Då bränner man fingrarna. Då bränner man fingrarna. Ja, så förargligt helt enkelt. Lite trist kanske, eller? Jaha, ja, vad ska vi säga? WEF då, alltså World Economic Forum. De har tyckt att en del saker kanske inte är sådär superhundra med att ha sådana här möten och kongresser. De kanske tycker att det börjar blåsa lite snålt kring deras verksamhet. Kan det vara så? Ja. Det kan det vara. Det kan det vara. Så, ja. Man tänker, man ställer väl in så länge då, säger man sådär. Ja. Och han Schwabben där, han är väl kanske inte riktigt så högpotent som många har försökt göra gällande här. Mm, det är konstigt. Mm. Och ändå verkar det vara liksom som att det konvergerar in på något vis där till en viss given riktning. Mm. Konstigt det här. Vad kan det här landa i för någonting? Jag vet var det ska landa i och vad det kommer landa i. Det kommer landa i en ökad allmän förståelse för verkligheten. Det kommer att leda till ett ökat medvetande. Det kommer leda till en förbättrad självrannsakan och kritisk granskning av de egna känslogrundande värderingarna. Bra va? Det är vad det här kommer sluta med. Och det är precis meningen med det här folkbildningsprojektet faktiskt. Men det som är lite svårt att förstå, det är ju det här att utan lidande, ingen visdom. Det går inte. Det går inte. Man måste kunna förstå och hantera sina egna
känslogrundande värderingar för att inte falla offer för sina känslor i en allt för stor utsträckning. För då blir det till att upprepa ett beteende till givna förutsättningar med en förväntan om olika utfall. Inkarnationen av stupiditeten helt enkelt. Ja, ni ska ha det största av tack som alltid. Och ni är bäst. Det är ju bara så. Ni märker hur det här går. Och ni ser det. Det löser ju in rätt så hårt här nu. Hela tiden med hög frekvens. Det är bara så. Och många saker är ju mer eller mindre fantastiskt anmärkningsvärda. Och som sagt, det största av tack till er för det ni gör. Det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Och det största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack så väldigt mycket för att ni hänger på Telegramtjänsten. Det här kommer bli en fantastisk resa framåt. Så är det bara. Och konkurrensen må ju vara som den är, men det kommer bli fantastiskt utan konkurrens också. För det är ju tyvärr på det viset att det är ju inte så många som, ja, vad ska vi säga, gör så mycket som, eller i vart fall gör vad de egentligen borde göra. Det är väldigt många som har andra idéer om vad som är bättre att göra, men det är deras fria vilja. Och vi kan bara påtala att vi anser att det är kanske inte det mest lämpliga eller tillämpliga hela tiden i vart fall. Det finns ingen korruption i banksfären, inte i Sverige, inte alls. Då har någon sagt något och Marcus Oskarsson gick ut med ett hett tips då om att Swedbankordföranden Göran Persson var ett spännande alternativ för finansministerposten. Och nu blir det ju inte riktigt så, för det här är inte den typen av laguppställning som så att säga, är ställd på den här banan. De har inte riktigt det syftet som kanske många fortfarande tror och inbillar sig att det har, va? Det är så att systemet är skuldmättat. Det är ett faktiskt sakligt grundat avgörande problem att systemet är skuldmättat. Och det beror alltså på att betalningsmedlet till uteslutande delar består av enskilt kontrollerade räntebelastade skulder. Det här har jag sagt en gång eller två tidigare. Så. Men Brigitte Bonnesson då från Swedbank, hon är unik i svensk bankhistoria, tidigare vd där. Och aldrig förr har för detta verkställande direktör på någon av de fyra storbankerna delgetts misstanke om brott. Bestämmelse chefsåklagare Thomas Langeroth för att även väcka åtal innebär ytterligare en historisk händelse i den svenska bankvärlden. Och vi kan väl lägga till här då att det kommer nog en hel del andra historiska händelser i den svenska bankvärlden vad det lider inom en snar framtid dessutom, skulle man väl kunna säga, utan att överdriva det allra minsta. Det står en massa saker för dörren och nu är vi i den här, så att säga, Rubicon-punkten att ja, nu händer det något och den går inte att backa sen. Nu kommer någonting spela ut sig här, vad det nu blir för någonting, men det återstår ju att se. Vi har som sagt inte möjlighet att se precis allting på hela planeten hela tiden. I realtid alltså, vi sitter där vi sitter, men vi gör ju det här på ett sätt som i vart fall inte står någon annan efter i så motto. Jaha, brottsrubriceringen är grovt svindleri, alternativ grov marknadsmanipulation och obehörigt röjande av insiderinformation, brott som kan leda till fängelse upp till 6 år. Och ja, det är ingen tvekan om att Brigitte Bonnesen har en del att förklara sig, Martin Nord, expert på penningtvätt och terrorfinansiering och vd för riskanalysföretaget Acuminor. Här ska vi lägga till, vi gör väl så, vi inflikar väl för den saken skull. Det var väl så att tidigare hade, inte nu mer, men tidigare så hade väl Swedbank någon form av verksamhet i Ukraina, om inte vi har missförstått det här helt. Och Swedbank har varit inblandad i någon form av penningtvätthantering, va? Eller var det inte så? Och till det här då så finns ju risken då att man håller på med då terrorfinansiering. Så det finns liksom en ganska stor risk att man är inblandad i sånt då där. Och ja, hur blir det här egentligen tror? Kan det här vara riggat och kontrollerat? Kan det här vara iscensatt för att exponera, för att skapa en optik, för att skapa ett sånt här
Durham-fönster kanske, som leder vidare till en massa saker. Kan det här vara en ingångsparameter i den meningen? Var det något annat svenskt bankföretag som var inblandade? Ja, just SEB var det, ja, just det. De var inblandade också i det här. Men de har inte hört något av, nej. De har inte anmält dem själva, nej. Eller? Nej. Nej. Då får ju vänta helt enkelt. Så. För det är nog så att det måste liksom komma i steg som matchar de parallella perspektivens utvecklingssekvenser. Och för att man ska kunna göra korstablering och sen kanske få ytterligare synergieffekter in i andra perspektiv. Förstå att det där sitter nog ihop med det där. De har samma efternamn och samma pappa, så de kan ju vara släkt. Mm. Den typen av svåra Kalle Blomkvist-ekvationer kommer vi att ställa sig inför. Ja, det är ju speciellt, det får man säga. Jag har en ny deadline då, sannolikt den sista för det här lilla äventyret med Bridget Bonnesen, som har en del andra kort i ärmen. Ett av dem av korten då, eller det är advokaten Per Samuelsson. Han har begärt mer tid för komplettering i den här förundersökningen, och den är klar då sedan februari. Ny deadline sannolikt sista är satt i fredag den 3 december, så det här ligger ju i pipen just nu. Och eftersom helt säkert så är det på det viset att SEC finns inblandad i det här, precis som amerikanska skattemyndigheten finns, och helt säkert är att Swedbank har tvättat eller flyttat pengarna, handlat med dollarvaluta i det här, i de här sammanhangen. Och det gör ju liksom att det här är inte svensk jurisdiktion i så motto. Det är det ju inte. Men det går ju faktiskt an att ha Bonnesen och vittna och under korsförhör också. Och det i sin tur kan ju lägga andra grunder, som i sin tur leder till vidare rättsliga påföljder och insatser. Eller påföljder genom insatser, ska vi säga. Jaha, åtal kan komma före jul eller i början av nästa år. Åklagaren kan också välja att lägga ner då, då. Och man tror då att den kommer att väcka åtal. Men som sagt, det viktiga är väl då kanske inte just att sätta dit Bonnesen, skulle jag vilja påstå då. Utan det viktiga i de här sammanhangen, det är naturligtvis det större perspektivet. Och här finns det ju en rad olika, och inte minst då med den fina hedersambassadören för demokrati och ekonomisk utveckling, Göran Persson, som blev en sån här hjälte för både då i Ukraina, det blev han ju inte, men ja, tillsammans med det fina sällskapet och det omygliga sällskapet då av Carl Bildt och Jan Eliasson. Fantastiskt. Mm. Ja, det är inte ett öga torrt, inte ett svenskt öga naturligtvis. Och tiderna för det här är ju lite som de är med avseende på presidenttiden för Donald Trump. Och det här är någonting som har planlagts minutiöst, eller sekundvis skulle jag nog påstå jag hade gjort. Och ja, Swedbanks nuvarande vd Jens Henriksson har också varit inne på temat mörkläggning i en intervju med Dagens Industri från mars. Han talade, 2020 talade han kritiskt om en tystnadskultur som rådde under den tid Bridget Bonnesen var vd. Och vad kan det här bero på då? Var hon ute i egen sak bara? Var hon ute för att tjäna pengar själv i det här? Eller var hon möjligtvis en del av någonting annat, någonting större som fanns i de här sammanhangen? Kan ha varit så. Det här med de här bankernas verksamhet i Baltikum. Vänta här nu, vem är det som bestämmer i Baltikum egentligen? Estland, Lettland och Litauen. Vem är det som har betalat för juristutbildningarna där? Vem är det? Jaha. Med vilket syfte då? Med vilket syfte har man gjort? Varför har Knut och Alice Wallbergs stiftelse finansierat de här grejerna? Det är av samma anledning som i Sverige, kan man anta. Det är bara för att de är stillsamma patrioter eller något sånt där. De brukar säga det på DE, att det är det det handlar om. Det handlar inte om enskild nyttomaximering. Sen att de så att säga, ja,
åker fast i parti och minut nu för både det ena och det andra som minst sagt kallas för moraliska tvivelaktigheter eller snöd jävla girighet. Mm. Ja, det kan ju vara tillfällighet. Vem vet, vem vet, vem vet. Ja, centralt i den kommande rättsprocessen blir troligen två interna Swedbank-rapporter som banken inte har redovisat offentligt. Den ena från september 18 och den andra från december samma år. Det här är ju för konstigt alltså. Och båda tar upp allvarliga problem med misstänkt penningtvätt, tvärt emot en bild som Brigitte Bonnesen målar upp vid sina vd-intervjuer där hon försäkrar att man inte har hittat något. Och frågan är om de här rapporterna utgjorde insiderinformation och om Brigitte Bonnesen i så fall enligt lag var skyldig att offentliggöra delar av dem. Det här är Finansinspektionen kommer in och mer specifikt ett dokument från myndigheten som hittills har varit okänt. Det handlar om en skrivelse från Finansinspektionen som har skickats till Swedbank så sent som den 2 juli i år. Alltså innehållet kan visa sig vara sprängstopp, åtminstone för chefsåklagare Thomas Langroth, och jag ska gissa också på att en och annan på Finansinspektionen har lite att tänka på snart också. Finansinspektionen som nämligen där fast i en preliminär bedömning att det rör sig om just insiderinformation. Tillsynsmyndigheten skriver insiderinformation förelåg i samband med att Group Compliance levererade sin rapport till Swedbanks vd den 20 september 18. Rör sig om insiderinformation är principen att informationen snarare ska offentliggöras. Ja, det blir svårt för Brigitte Bonnesens advokater att avföra FI. De är ändå tillsynsmyndigheten på området. Jag skulle bli förvånad om inte det här dokumentet får en roll i en eventuell rättsprocess, säger Martin Nord, expert på penningtvätt och terrorfinansiering som har tagit del av FIs skrivelse. Ja, till saken hör att Stockholmsbörsens disciplinnämnd, alltså en privat enhet och en enskilt kontrollerad instans. Alltså. Ja. Bara två månader innan FI-skrivelsen hade gjort en mycket snarlik bedömning. Det var också därför som FI valde att lägga ner sin granskning av Swedbank, har man sett. FI, heja! Ja, numera fienden alltså till den svenska befolkningen. Ja, det är ju som det är liksom. Det var av Swedbank just i det här fallet trots kritiken. Tillsynsmyndigheten ansåg att banken redan hade fått ett straff. Okej? Okay. Och det vet man helt säkert då att de här pengarna och det här vitet då, eller vad det nu var för någonting, det var inte fullt med villkor, det var ingenting de hade kommit överens om och sådana här saker, utan det, för det här är ju liksom helt schyssta verksamheter, man håller ju inte på någonting. Och det finns ju ingen korruption alls i de här, så att säga, samhälleliga instanserna, om vi ska kalla det för det ens. Men det är väl lite grann som i underrättelsetjänsten, va? Det är väl lite samma sak. Vad ska vi med det där till egentligen? De är ju bara där för att se till och skapa legitimitet åt den här korruptionen hela tiden. Det är ju ingenting annat, någonsin ens. Och man kan säga så här. Vad är det för jävla löss och rackapack som sitter på de här jävla instanserna? Vad är det för andlig resning? Det är ytterligt svårt att se vilken roll kan de ha i ett samhälle. Jag menar, det är ju kapten Klänning-genre på den moraliska hållningen. Man företräder kvinnor utåt sett, men hemma eller hemma vid eller annars på övrig tid, fritid, ja då håller man på med då med en sån här övergrepp. Jag tror någon, ja. Måste ju förstå var gränserna ligger. Naja, precis. Jaha, Stockholmsbörsen disciplinen besökt vidare att Swedbank skulle betala böter på nästan 50 miljoner kronor. Bland annat för brott mot regelverket kring insiderinformation. Och ja, vi får väl se hur det blir det här. Swedbank är inte unikt, det är viktigt att komma ihåg, säger antikorruptionsexperten. Om det här då, och Louise Brown heter hon. Och 18 av Europas 20 största banker har dömts för penningtvätt. Det är inte alls så att det verkar vara någon grej som alla håller på med. Och frågan är väl då liksom, är det bankerna som är problemet här? Eller vem fan är det som är problemet? Och frågan kommer ju
osökt upp. Är det bra att samhället håller sig med sådana där typer av verksamheter överhuvudtaget? Är det nödvändigt? Är det någonting som i dagens teknologiska utvecklingsklimat inte skulle kunna hanteras av i princip bara datorer? Eller? Hur fan är det här egentligen? Behöver vi traditionell bankverksamhet och varför? Till vad? Behöver vi det? Det kanske man ska fundera på. En del saker blir ju faktiskt så moderna med tiden. Det är ingen idé att tillverka mekaniska räknapparater längre. De elektroniska är bättre, enklare att hantera. Ja, som sagt, 18 av 20 största. Att en tidigare vd får klä skott genom åtal innebär inte att problemen försvinner alltså. Och Per E. Samuelsson vet vad han håller på med, så han lägger inga vidare aspekter på det här i form av uttalanden i sammanhanget. Han vet vilken eller hur man ska spela för att vinna, kort sagt. Det finns några stycken sådana inom den svenska advokatkåren. Men de är inte så vanliga att det räcker för att säga att det finns advokater. Det är, vi pratar nog ett väldigt litet fåtal, helt enkelt. Ja, den sexbrottsdömde miljardären Jeffrey Epstein, han skänkte pengar till Handelshögskolan. Ja, det är samma Handelshögskola. Det är samma Handelshögskolan med häxor och så vidare. Ja, de här som backade upp kapten Klänning. Varför gjorde de det egentligen? Och den jävla Handelshögskolan, fick inte de pengar? Jo, de fick pengar, ja. Just det, det var det han fick. Jag, Epstein, ja. Barbros finest. Sofia. Det är rent av som man undrar om det här. Ja, ska vi säga. Mötet i samband med OS. Ja. Vem låg bakom det där? Men inte skulle väl. Oh. Skulle de. Man kan säga att det var nog så där lagom uppkäftigt på sina håll. Efter Washington-förhandlingarna. Och man hade nog en klar idé från det hållet att nu skulle det inte komma något jävla kungahus och trampa här inte. Nej. Det skulle fan motas Olle i grind den vägen. Och det gjorde det. Borgakungen må ju vara en egen byracka, men han skulle fan lära sig att han inte skulle bitas. Så var det också. Ja, det är ju lite originellt kanske. Kryger en gång i tiden. Samma tid lite tidigare. Det är, ja, som det är. Det har vi sagt och det vet ni mycket väl nu. Jaha, vi börjar ju komma fram till det här med att jag var tillbaka på Facebook då idag till exempel. Och man kan säga att vem tjänar pengarna på, eller tjänar mycket på att de här vaccinpassen kommer då. Det är obegripligt naturligtvis. Obegripligt, det är otur igen alltså. Kivra med Wallenbergs och HMs ordförande Carl Johan Persson, han har haft fingrarna i lite här och var, den där Persson, och det lär ju komma fram också, skulle man väl kunna säga, utan vidare och med eller utan Ekobrottsmyndigheten och Finansinspektionens benägna bistånd, för jag är rätt säker på att, ja, som någon sa, de har rätt mycket information sparat som de har samlat på länge, helt enkelt. Ja, och vem vet, det kanske blir lite tråkigt det där. Han hade ju till och med haft fik på sina H&M förr i tiden lite grann sådär. Och, ja. Det kanske var någon som hade dem. Och, så satt de ihop den vägen också. Man vet ju inte. Kan det vara så? Kivra hade redan före kravet på över 90% av marknaden. Alltså, och de som har tjänat på det här, alltså, det är Wallenbergs och Carl Johan Persson som gynnas kraftigt av statens krav på vaccinbevis. Alltså staten gör någonting för att gynna de här. Det är ju konstigt. Kunde man inte tro. Eller? Men man tror att staten ska ju vara för samhället och medborgarnas bästa, främst landet. Det verkar inte vara så då. Det här blir lite övertydlig optik, vart inte det? Det kan ju vara bra kanske att tänka på att det här ser osnyggt ut. De går ju igen hela tiden. Hela tiden. Så går det här igen. Och
Och ja, Kivra hade redan före kravet 90% av marknaden och har dragit in över en halv miljon kunder bara på de här bevisen. Och det är ju fantastiskt. Fantastiskt, vilka stjärnor. Det är skickligt affärsmannaskap helt enkelt. Det verkar inte alls vara byggt på någonting annat. För övrigt var skickligt affärsmannaskap när det handlar bara om informationsfördelar. Ja, vad är det för någonting egentligen? Värsta lögnhalsen alltså. Så, ja, Donald Trump, han anklagar Meghan Markle för att ha utnyttjat prins Harry och varit respektlös mot drottningen. Och det här kommer ju naturligtvis ta en bra fart. Och det är ju riktigt bedårande med den här dramaturgin som Donald Trump spelar upp nu. Med, inte minst med avseende på IRS då, alltså. Och den amerikanska skattemyndigheten och Security Exchange Commission eller Committee. Ja, det är ju lite som det är nu här. Trevligt helt enkelt då. Eller så. Ja. Och det kokar ju ihop som ni ser. Det handlar om skatteparadisen. Det handlar om penningtvätt. Och så vidare. Vi är liksom, nu snor vi runt granen i ganska snäv innekurva helt enkelt. Jaha. Och Kiev har enligt rapporter då, ja, engagerat över 100 000 man då och mycket militär hårdvara då i den här Donbass-regionen enligt ryska utrikesdepartementet då. Och ja, jag vet inte vad man ska riktigt säga om det här. Det är alltså, det är mer än hälften av det totala väpnade förbanden alltså i Ukraina. Jag menar, jaha, vad ska de göra då? Vad ska de göra? Kan man fråga sig då? Det här blir lite dumt och det är nästan som man hör historiens vingslag med avseende på det här med, vad sa han? Var det inte någon som sa något häromdagen om senaste försökte så gick det inte så bra där, och sen så kom vi in på de här grejerna med när det sista framgångsrika slaget för Karl XII:s vidkommande ägde rum då, slaget vid Hollowsyn där. Vad var det här egentligen? Det här ser konstigt ut. Det verkar lite som att historien upprepar sig. Kan det vara dramaturgi bakom? Kan det vara så? Det skulle kunna vara det. Det skulle kunna vara det. Det ska kanske inte utslutas helt i vårt fall. Att vi kommer få se ett fyrverkeri och praktskådespel. För optikens skull. Och det här är kryddat med lite allmänt lidande och på några håll rättmätigt förtjänat stort lidande. Kan det vara så? Kanske man har missat de pedagogiska effekter som borde sökas. Eller har man inte gjort det? Vilket kan det vara? Har man tänkt till? Är det någon som på allvar tror nu fortfarande att det här, det är bara slumpen? Det är ingen som har planerat. Det bara blir så här ändå. Jaha, jaha. Kanske. Kanske. Ja. Med Micke Damberg som finansminister så. Hur var det med hans pappa förresten? Ja, vi får väl hoppas att han inte snor alla pengarna i landet i alla fall. Det kan vi hoppas på i alla fall. Jaha. Hållbarhet och digitalisering är någonting som ligger den här SEB-chefen som har något att göra med IRS och SEC fortfarande faktiskt. Ja, han pratar om värderingar och i hans fall är det naturligtvis också känslogrundande värderingar, för det är alla sorts värderingar då är det, i någon, en eller annan omfattning. Det kommer en tid när agnarna skiljs från
vetet, säger han, gröt, myndigt då, och det är vetemjölsgröten kanske då, inte vet jag. Men hållbarhet och digitalisering i fokus då, är i fokus när SEB blir framtidssäkra banken. Flera europeiska storföretagskunder och nordiska private banking-kunder ger också draghjälp, säger vd Johan Torjeby, som också räknar med att värderingsskillnaderna mellan bankerna kommer att öka på börsen framöver. Ja, det kommer en tid när agnarna skiljs från vetet. Ja, det kan vi ju inte göra annat än att hålla med grundstumt på att det kommer. Vi vet att det inte går att ha en oändlig finansiell belastning på den realekonomiska produktiva delen av ekonomin. Det går inte helt enkelt. Det vet vi faktiskt. Och snart kommer han på det också, att vi vet det. Och då måste han säga något helt annat. Och det blir bara mer och mer spännande för var dag som går. Vad de ska dra till med för några jävla löjliga förklaringar och ursäkter. Ja, ja, det får de göra om de vill. Vår uppgift är att öka vårt eget individuella medvetande och gå den väg som vi måste gå för att utvecklas som individer och därigenom medverka till att utveckla samhället. Det är så det är. Jaha, världen mer skuldsatt än någonsin. Sverige i topp kan man ju tycka då ligger lite i tiden. Och det gör det ju faktiskt. Men nu börjar ju fler då av de här som jag gnäller på hela tiden, de alternativa medierna, nu börjar ju de faktiskt förstå att nu är det dags att hålla näbben stängd i andra riktningar och göra vad som är lämpligt och rimligt istället. Bättre sent än aldrig. Alltså. Och det blir mindre yvigt på det viset helt enkelt. Ja, Sverige har naturligtvis i ett system där skuldtillväxten är ovillkorlig och evig. Ja, och exponentiell med tiden. Då är det som det är helt enkelt. Vi sitter där vi sitter. Det finns inget annat faktiskt. Ja, kofotspoliser slog till mot barnfamilj, kriminell man skriven på deras adress. Och det här är lite speciellt, det här har funnits länge och ett sätt att komma undan det här när man hamnar på klammeri, för man måste göra sig osårbar då i olika sammanhang för myndigheters olika insatser. Det förstår man då ungefär när man kommer till den punkten att det här kommer ju inte bli så bra om de får hållas då då. Och då måste man se till att klä av alla, man får inte ha en massa tillgångar, man får inte äga någonting, man får liksom göra sig själv lite omöjlig att ha att göra med på det viset. Och helst ska man ju inte ha något fast boende heller i de här sammanhangen, utan det, tidigare var det ju så att man i alla fall kunde skriva sig då på en pastorsexpedition till exempel, där man var kyrkobokförd tidigare, så här, det gick ju bra, men nu vet inte jag om det är så längre. Men man fick ju köra en del processer för att komma dit hem då. Men det är ju för att det här bygger ju på att alla ska ju vilja vara med i systemet. Det går inte ut på att man inte ska vilja vara med i systemet. Det ska ju vara någonting bra det här. Men all den stund som man förstår att hela det här systemet går ju faktiskt inte alls ut på vad som vad allmänheten uppfattar att det ska gå ut på. Det är ju någonting helt annat det här. Och det kan man ju säga, så det där kommer ju en tidig brytpunkt i de här sammanhangen. Där kan man säga att de första fåtalet människor som begriper det där på det sättet börjar ju vidta mot och steg och agera i enlighet med att det här måste man ju faktiskt komma till rätta med nu. Så får man ju lägga undan en massa andra grejer som måste anses som tämligen meningslösa ur ett större perspektiv. Jaha, barnfamiljen kikar i titthålet såg de poliser med kofot utan lägenhetsdörren redo att storma deras hem. Trots upprepade försök hos Skatteverket står fortfarande en kriminell man skriven på familjens adress. Det är ju en sån liten egenhet som man håller sig med här i Sverige då. Att man fan kan skriva sig på olika platser hit och dit. Utan att de, så att säga, de som har besittningsrätten över bostaden då kan göra någonting åt det. För det ser de aldrig. Det är ju liksom lite eljest skulle man ju kunna säga. Sådär. Kan det vara meningen till och med? Kan någon ha tänkt så här? Ja. Det är lite konstigt. För mig är det helt sjukt att Skatteverket inte kan snabba på den processen. Min familj blir ju drabbad, säger någon som har drabbats här. Ja, hur är det där egentligen? Är det där bra eller?
Det kan man ju fråga sig. Och ja, systemet är ju vad det är. Och det här är skuldmättat och de här skulderna finns. Varför är det olika avskrivningstider på staten? Är det kort på till exempel studielån och sånt där? Det är kort, banken är där evigt, för alltid. Går aldrig över. Hur kommer det? Varför är det så i andra länder för? Varför är det så här och inte på andra platser? Varför verkar den här korruptionen sitta djupast här? Och dessutom så ser det på det viset samtidigt. Alltså, kan man inte se det eller särskilja eller urskilja det mönstret och så pass bra att man inser att det här är ju någonting som är jättesystematiserat. Jätteinstitutionaliserat. Då får man faktiskt putsa glasögonen en gång till. Jaha, JO-anmälningarna väljer in. Det är något helt exceptionellt just nu. Och på onsdagen införs, idag alltså, så införs vaccinationsbevis i Sverige för evenemang inomhus med över 100 besökare. Och det här är ju en riktig soppa då i det här. Och det här är helt exceptionellt. Jag har arbetat på JO i 10 år och jag har aldrig sett något i den här volymen, säger Anders Jansson, informationsansvarig på Justitieombudsmannen. Jaha, anmälningar riktas främst mot Folkhälsomyndigheten och regeringen. Vi har precis börjat titta på anmälningarna och det är omöjligt att säga när vi är klara med att gå igenom. Det kommer att ta sin lilla tid, säger Anders Jansson. Och ja, det är 32 000 som har skrivit under en kampanj Stoppa vaccinpass i Sverige. Och det är ju lite sådär, det rör ju på sig nu. Och precis som jag sa från början här, det här är ju någonstans också så att det här har ju skapat ett momentum. Det har ju blivit en trigger. Faktiskt. Och ur det perspektivet så, visst, det måste ju till. Det måste ju till lidande. Ja, men hur enkelt kan man göra det här annars då? Med mindre vedermödor än de rent intellektuella. Det verkar ju vara liksom en rätt så bra lösning på rätt många annars svåröverkomliga problem, helt enkelt. Ja, användes av svensk polis, nu bötfälls AI-bolaget, och det här är ju väldigt speciellt också. Och naturligtvis, det är ju inte ett dugg planerat här i något som helst sammanhang. När, ja, ansiktsigenkännings appen Clearview AI hotas med böter på över 200 miljoner kronor då de samlar in foton på Facebook utan personens vetskap. Tidigare år bötfälldes den svenska polisen för sitt användande av tjänsten. Originellt nog alltså. Redan där förväg alltså. Så man ska inte få någon aning om vad det här ska någonstans. Alltså, det var inte så det var tänkt. Nej. Då har de samlat in foton alltså utan personens vetskap. Och det amerikanska bolaget Clearview AI använder artificiell intelligens för att identifiera ansikten från bilder på nätet. Tekniken riktar sig till myndigheter, men användandet av ansiktsigenkänningen är inte helt okontroversiellt. Ja, bolaget har till exempel satts under en jävla massa stavfel i den här artikeln också. Bolaget har till exempel satts under lupp i Kanada, Australien och Storbritannien. Ding, ska det säga då, va? Mm. Det är bara USA och Nya Zeeland kvar. Så är det. Mm. Och då? Vad händer då? Ja, där finns det i alla fall en telekominfrastruktur, det är helt säkert. Och vilken det är. Jag tror vi har dragit de historiska kopplingarna vid ett eller annat. Eller enstaka tillfälle. Till och med. Jaha, som sagt, det där är ju lite, ja, vad ska jag säga,
Där bland annat deras användning av skrapad data och biometri från individer har utretts. Nu slår brittiska informationskommissionären ICO fast att ClearView AI gjort allvarliga överträdelser av Storbritanniens dataskyddslagar. Det rapporterar The Guardian då. Och enligt utredningen har bolag samlat in ansiktsbilder bland annat via sociala medier som Facebook utan personers vetskap. För detta riskerar ClearView nu böter på 17 miljoner pund, runt 204 miljarder kronor. Och det här är inte ett ensamt bolag att bötfällas för det här, den här typen av verksamhet. Och tidigare år slog integritetsskyddsmyndigheten fast att den svenska polisens användning av tjänsten bröt mot brottsdatalagen. Något man bötfälldes med 2,5 miljoner kronor för. Fantastiskt kännbart helt enkelt. Och vad ska man säga? Polisen... Ja, bötfälldes liksom. Jaha. De får ju pengarna ifrån och gav pengarna till. Men jag visste, ja just det, vi har ju inte tjänstemannansvar. Nej. Ja, det är säkert många poliser som sov jävligt dåligt för den där grejen, alltså den överträdelsen. Eller? Inte? Eller? Okej. Ja. Enligt polisen handlar det enbart om ett fåtal poliser som på eget bevåg provat appen utan myndighetens godkännande. Eller hur? Så måste det vara, ja, precis. Den har dock använts av flera polismyndigheter runt om i världen som en metod för att hitta brottsmisstänkta. Och ja, det är ju som det är det här. Och ja... Den som har skrivit den här artikeln då, som publicerades i Dagens Industri, har signaturen Julia Caesar, ber jag er att notera. Det är lite konstigt. Det gör inte det här mindre. Alltså det här intrycket av att det här är faktiskt lite planerat. Det krymper inte på grund av den delen i alla fall. Så, ja, och... Det är verkligen helt självklart att Sverige alltid i alla lägen ska se främst till investors bästa och ingenting till någonting annat helst. Och ja, det är ju märkligt att Volvo Cars har beviljats ett statligt stöd på drygt 144 miljoner kronor för att ställa om en del av tillverkningen på Volvos motorfabrik Powertrain Engineering i Skövde till elmotorproduktion. Den totala investeringskostnaden för att ställa om en tredjedel av motorproduktionen i Skövde till elmotortillverkning anses vara 361,5 miljoner kronor och stödet är på 144,6 och motsvarar alltså 40% av den totala kostnaden. Bidraget kommer från Naturvårdsverkets Klimatklivet som är ett investeringsstöd till lokala och regionala åtgärder med avsikt att minska klimatpåverkande utsläpp. Som särskilt villkor för att för bidraget ska konverteringen ha genomförts senast vid utgången av 2024. Volvo-aktien har efter inledning på minus vänt till att handlas 2,7% upp vid då ungefär 20:10 i morse då. Vad fan ska vi säga? Det är som det är liksom nu. Men det handlar om optiken, det handlar om att det här måste spelas ut på det här viset. Folk måste se hur mycket det än bara går runt. Och på tal om att gå runt så är det väl kanske så att nu är det till att vakna snabbt som fan. För nu är underrättelsetjänsterna i fritt fall i det här landet. I och med den här artikeln som kommer då och den ligger då på Sveriges Radio och man får nog säga att det är SVT och man får nog säga i det här att blir det inte, om man inte ska uttrycka det i klartext och därmed undandra den möjliga vidareutvecklingen för många individer, och det ska man ju helt försöka låta bli då naturligtvis. Och ja, det är långt bortom löjeväckande. Det såg ut som ett lägenhetsbråk i Gävle, men det visade sig snart vara ett mordförsök på en tjetjensk regimkritiker. Två personer dömdes för dådet, men frågan om vem eller vilka som låg bakom, det sträcker sig längre än så. Uppdrag granskning kan som vanligt då avslöja att en hemlig underrättelserapport... Nej, men vän av ordning undrar ju då när Uppdrag granskning har befattar sig då med den här typen av hemliga underrättelserapporter. De
som, det här är inte vilken jävla skitrapport som helst, utan den här lägger alltså ansvaret för det här mordförsöket på Rysslands president Vladimir Putin för attacken i Gävle. Kreml förnekar all inblandning i ett mejl till SVT. Och ja, Tumso Abdurashmanov är Tjetjeniens kanske största regimkritiker. Under vintern 2020 när hans hundratusentals följare från, via sociala medier från sin lägenhet i Gävle, vad han inte vet då är att han är skuggad. Främmande män kartlägger hans liv och rörelsemönster i Sverige. Okej. Okay. En dag vaknar han i sin säng av att en man attackerar honom med en hammare. Efter några blodiga slag lyckas Tumso övermanna sin angripare, slår ner honom och börjar förhöra honom samtidigt som han direkt sänder förloppet på sitt Instagramkonto. Jag tog telefonen och ringde en god vän och sa att jag blev överfallen och bad honom ringa efter polis och läkare. Sen gick jag tillbaka och startade en livesändning på Instagram där jag ställde frågor till honom, säger Tumso Abdurashmanov. Först på plats är polisen i Gävle, men snart inser man allvaret i det som hänt och kopplar in Säpo. Anledningen till att vi tog över var att det fanns misstankar om främmande makt kunde ligga bakom det här mordförsöket, säger Daniel Stenling, chef för kontraspionaget på Säpo. Säpo, ja, attacken var beställd, säger man då. Ja, en man och en kvinna döms för sin inblandning i hovrätten för Ryssland. I hovrätten får Ryssland Mamajev, mannen med hammaren, 12 års fängelse för försök till mord. Kvinnan som vid tillfället har en relation med Tumso Abdurashmanov och får 1,5 år för medhjälp till grov misshandel efter att med hjälp av ett kodord har släppt in angriparen i lägenheten. Båda utvisas från Sverige. Ytterligare en man, den då 39-årige tjetjenen Imran Kashanov, misstänks av Säpo som en av hjärnorna bakom attacken och är försvunnen och internationellt efterlyst. Säpo slutsats är att attacken var beställd av den tjetjenska regimen, alltså. Fantastiskt, Ramzan Kadyrov tycker man det är då. Men Tjetjeniens informationsminister Achmet Dudajev vill inte svara på Uppdrag granskningsfrågor. Nej, varför skulle han det? Jag förstår ärligt talat inte varför ni tror att vi skulle behöva eller vilja kommentera vad någon av de otaliga internethjältarna håller på med. Vi har varken tid eller lust att reagera på den här individen eller några andra som han. Och ja, utomrättsliga avrättningar. Jag är inte riktigt säker på vad de inomrättsliga avrättningarna innebär för konsekvenser egentligen. Men det kan vi ju lämna därhen så länge då. Uppdrag granskning har tagit del av en hemlig rapport från en europeisk underrättelsetjänst med känsligt material om vilka som bär ansvar för attacken mot Tumso och andra tjetjenska regimkritiker i Europa. Den här rapporten beskriver hur Ryssland och Tjetjenien utvecklat sin förmåga att genomföra utomrättsliga avrättningar och pekar ut ett specialförband inom nationalgardet, SOBR Terek, som har kapacitet att organisera och genomföra mord. Rapporten lägger ansvar för de tjetjenska morden och mordförsöken, däribland fall i Gävle, på Vladimir Putin. Det konstaterar att så länge som Tjetjeniens president Ramzan Kadyrov inte går för långt låter Putin honom hållas. En bild som delas av Totalförsvarets forskningsinstitut FOI i Sverige. Och som ledare för Ryssland så kan man anses ha ansvar, i synnerhet om det är så att man till synes inte gör någonting konkret för att stäva den här typen av övergrepp på mänskliga fri- och rättigheter och övergrepp på andra staters suveränitet genom att skicka mordpatruller runt om i Europa, säger Fredrik Westerlund, säkerhetspolitisk expert på FOI, som har fått läsa den här rapporten då. Och Kreml, ja, för Tumso Abdurashmanov så är det uppenbart vilka som har beställt det här. Och naturligtvis ligger den ryska regimen i Tjetjenien bakom det här. Det är inte ett sånt brott som bara en person ligger bakom. Det här är inte. Det här är staten som ligger bakom. Det är ett politiskt brott, säger han. Så det är ett brett spektrum här alltså. Ja, i ett mejl undertecknat Ryska federationens president Vladimir Putin svarar presstalspersonen till Uppdrag granskning: vi har verkligen ingenting att göra med dessa mord på människor i europeiska länder. Och allvarligt talat, vem fan är det som ligger bakom det här egentligen? Hur svårt ska det vara? Hur svårt ska det vara? Vem är det som avlyssnar? All den stund som underrättelsetjänstkollektivet i Sverige
börjar höra talas om, börjar få nys på, börjar kunna mäta in mönstren, preferenskartorna, de känslogrundande värderingarnas förskjutning, att vederbörnen kommer att börja glappa. Han eller hon kommer att försöka snacka sig ur det här. Var befinner vi oss i det här? På sluttande planet, nattgammal is. Okej. Men så man kan väl säga så här att den djupa statens läcktätning, den skulle yttra sig just på det här viset. Och inte på något annat vis. Hur skulle de annars göra? När de som är inblandade där förstår att de är på den förlorande sidan, vad gör de då? De vill börja sjunga. De vill komponera till och med. Jaha. Jaha. Det verkar inte så bra för den djupa staten kanske. Så vem kan det vara? Uppdrag granskning här i Sverige. Vem påverkar dem? Tjetjenska befolkningen? Ryska befolkningen? Nej, det gör de inte. Den svenska befolkningen. Mm. Ah, ja, ja. Påverkar de Tjetjenien? Påverkar de Ryssland? Idag är Lavrov här. Eller om det är imorgon han kommer. Ja. Ska han Linde ta upp det här då? Eller? Är det en bra grej? Nej. Hur är det här egentligen? Det är lite trevligt det här. Roligt att vara tillbaka förresten. I Facebook-sammanhang så får vi lite tajtare kontakt. Det tycker jag är jätteskojigt. Riktigt trevligt faktiskt. Och med avseende på att det använda kärnbränslet nu men det kan användas vidare, så är det ju knappast läge att slutförvara. Och det här är ju ett problem då för Annika Strandhäll, som inte vet hur många nedlagda eller reaktorer som har tagits ur drift överhuvudtaget. Kan inte så mycket om någonting. Inte heller betala sina polräkningar tydligen då. Men som sagt, vi återkommer till det. Och regeringen kommer att ge besked i frågan om slutförvaret av kärnavfall i absolut närtid, säger den nya klimat- och miljöministern Annika Strandhäll till P1 morgon. Och hon har en ambition att ge besked för Lucia, ljusets drottning, vad är det? Och en deadline som har satts upp av oppositionen. Det har ju varit Sveriges största miljöärende. Jag hörde igår när jag var inne för första gången på klimat- och miljödepartementet att frågan under lång tid har gått under namnet ärendet med stort ä på departementet. Frågan är ju processat på alla sätt och vis och redo för beslut, skulle jag säga. Och i och med att man kan använda det här kärnbränslet till vidare kärnkraft då och på så vis få ner då restprodukterna till någonting som är närmast ingenting och i princip ofarligt numera då. Ja, då är det ju liksom lite speciellt på så vis. Då är ju det här med slutförvar, det blir ju någonting annat. Nu är det ju ett lager där som ligger där nere. Mm. Och varför har man gjort så där? Hur var det nu med de här jävla reaktordrivna båtarna? Egentligen. Upparbetningstider och sönderfallstider och sånt där. Hur var det där? Det var väl lite speciellt, skulle man väl kanske möjligen kunna säga. Sådär lite. Jaha, och Nigel Farage har träffat Donald Trump. Och om jag fattar det rätt då, så kommer den här ikväll då. Den intervjun. Jag trodde att den redan hade gått igår, men jag hittar den inte sen när jag letar efter den sådär. Och hundratals norrlänningar nekas tandvård varje vecka. Det har blivit värre. Och jag vet inte alltså. Jag tror de får ta bort tandvården för norrlänningarna. Så de får gå med tandvärk helt enkelt. Ja, det är fan ingen dålig idé. Alltså, det är inte livsfarligt alltså på det viset. Obehagligt, otrevligt och dumt. Absolut. Men vilket jävla lidande ska man behöva ta fram eller åstadkomma för att de här människorna ska liksom kamma till sig. Det här duger ju uppenbarligen inte. Jag menar, det ser ju löjeväckande ut enligt välinsatta uppgifter alltså. I Ljungan. Ovanför Torpshammar.
Varför släpper de på vatten där uppe för redan? Vad kan tanken vara? Varför gör de så här för? Är det för att isen ska lägga sig snyggt eller? Den här senaste förklaringen. När brydde man sig om något sånt senast i de här sammanhangen? Hur är det egentligen med den här prissättningen? Hur är det egentligen att tillhöra de här samarbetsorganisationerna som faktiskt inte är till för samhället? Det är uppenbart. De är till för de här bolagen. De här bolagen är enskilt kontrollerade. På bekostnad av samhället alltså. Eller på samhällsbekostnad. Jaha. Vad konstigt. Varför är det så? För hur kan politikerna gå med på det om de företräder medborgarna? Eller landets befolkning? Eller ländernas befolkning? Hur kommer det sig att de går med på det här? Vad beror det på? Ja, jag vet inte. Som sagt. Tandvården kanske går ont. Tänderna är inte så roligt. Det är ganska bland det tråkigaste som kan hittas på. Då kanske man får upp engagemanget. Lite grann. Ja, ja. Enpartistaten Wallenbergs Investor bestämmer allt i bladet och herr Svedberg då har författat det här. Det här är ju fantastiskt och det är mycket repetitioner det här som gäller. Det här är ju många perspektiv som man kan koppla ihop alltså till oändlighet i en helt global företeelse och här i Sverige är den inte minst framträdande om vi uttrycker oss som så då lite grann. Jaha, all skit på ett ställe skulle man kunna kalla det för när man har en liten sammandragning, en internationell konferens vid Arlanda idag. Och i samband med eskorter inför och under konferensen väntas omfattande trafikstörningar och så vidare. Samtidigt som det sker naturligtvis rälsbrott då mellan Uppsala och Arlanda. Så norrgående trafik från Stockholm och södergående trafik är alltså drabbad av det här på något vis då. Och det är ju fantastiskt och man ska lämna bilen hemma och det är ett väl sådana som är där, det är alltså Anthony Blinken och det är Sergej Lavrov och ja, i princip hela världssamfundet faktiskt som har någon geopolitisk signifikans i Europa då. Det är lite lacho kanske. Ja, jag vet inte, det kan ju vara liksom någonting på G här nu och jag vet inte faktiskt. Det kommer att bli mycket skort då och massa avstängningar och så vidare och utifrån ett säkerhetsperspektiv är det inte möjligt att i förväg meddela tider och platser för avstängningarna. Man kan säga att det här lämnar utrymme för en hel del saker alltså nu. Och tiden i övrigt är ju inte precis den att när tandvärken börjar komma in, alltså man börjar använda tandläkartjänsternas frånvaro som argument för att väcka befolkningen. Då har man inte fått något stort A i mental utveckling om vi säger som befolkning betraktat. Där måste ta fram tandverken liksom. Och till slut måste man ta fram kapslipen och börja slipa ner tänderna på folk som tortyrmetod. För de ska börja förstå till slut. Alltså det här, det är ju bottenlöst dåligt just nu. Men det är klart att alltså, en monumental ovilja beror på någonting också. Så är det också. Den svenska hjärntvätten har varit massiv, intensiv och invasiv också. Ja, vi får väl se vad det här kommer att föra med sig. Och vi hoppas som sagt fortfarande på att det här ska gå under ordnade former. Och ja, i Tyskland har man ju haft en del att reda i genom historien här och de har ju sedan gammalt haft en rätt så att säga avspänd syn på det här med personlig utveckling. Så. Utan de har ju lite grann varit rätt så filosofiskt materialistiskt orienterade rent historiskt. Så kan man säga som enkla lösningar. Gärna peka på någon annan också. Så där. Det är lite fint och sådär. Och det här har inte blivit sådär jävla bra va. Men för att ta fasta just på den detaljen så ja, kommer den här då möjliga kanslern då Olof Scholz då att ja, han tycker att helt enkelt att det är ju det här med tvångsvaccinering är ju en ganska fin grej. Alltså han är ju dessutom kompis då med våran statsminister då. Och jag vet inte riktigt om det här är ett lyckogäng alltså tillsammans
sagt. Han har ju den här lilla detaljen med valfusket över sig alltså. Och vi har ju förvisso inget valfusk, men vi har ju en valmyndighet som säger att de har ingen budget för att ha några val. Och det kan man ju säga beror kanske på att de lever nu i en uppfattning om att de här valen vi har haft tidigare, de kanske inte har varit så där tillfyllest i förhållande till vad man har förespeglat att de har varit. Det kanske måste till någonting mer nu, lite bättre kanske. Så. Och att alla de här länderna dyker upp här just nu i den här tiden, det ska vi nog inte utesluta för att vara lite grann av ett hjärtäckande. Så är det nog faktiskt. Lite trevligt kanske, va? Ja, vi får se. Eller rättare sagt. Jaha. Magdalena Andersson rekommenderar folkrörelsen den fria, kommer ni så väl ihåg. Och ja, det var ju bussigt av henne. Och det kunde vi inte för vildas fantasi tro att hon skulle göra med flit. Så det har vi... ja, så att säga, tagit för någonting annat än sitt nominella värde då, kan vi säga. Och vi hoppas faktiskt uppriktigt att hon uppriktigt kan förlåta sig själv i det här för vad som kommer nu. Och att hon inte har begått allt för jävla tarvliga och sjaskiga saker. Det vore tråkigt tycker vi. Men det vet inte vi, så det är som det är. Faktiskt. Jaha, FBI har identifierat mannen med Skellefteå-halsduken. Det här är ju något speciellt naturligtvis, för det är ju naturligtvis inte planerat på något sätt det här med någon form av minutiös noggrannhet eller. Och ja, och om det nu är så att det finns någonting här planerat, så visar det sig då att det var ju inte Donald Trump i alla fall, det är ju helt säkert då. Det kan vi konstatera. Mm. Det var ingen Russiagate och det var ingen sjätte, men det var i Russiagate-historien så var det Hillary Clinton, DNC, Fusion GPS blev Durham-åtalet mot Sassman, ledde fram till, ja, Seth Rich ledde fram till, eller led, kommer att leda fram till Julian Assange och så vidare i det här. Mm. Men den här göken då, som är uppenbarligen rätt väl förberedd, har till och med tagit med sig en Skellefteå-halsduk. Vad vill han säga för någonting? Northvolt kan jag väl säga. Men jag tänker få jobb på Northvolt. Mm. Är det så att vi kommer få höra mer om det här? Mm. Ja, en svensk journalist har ju lagt ner lite energi, tid och energi på det där, men han verkar komma fram till någon form av PK-lösning eller sådär. Det vill säga, han tar problemformuleringsinitiativet och sen så formulerar han vad som är problemet och vad som är lösningen. Punkt. Slut. Det är ju det där. Narrativet brukar man ju säga då nu för din. Men just det här med problemformuleringsinitiativet. Vem beskriver problemet utifrån vilket syfte? Och varför då? Alltså. Mm. Det här är viktigt. Det är jävligt viktigt. Och om man inte har funderat på det här med problemformuleringsinitiativ, då får man faktiskt ta och göra det som svensk nu. Faktiskt. Det är alltså inte Donald Trump-supporters som ligger bakom det här. Och vi kan väl säga så här, antifainfiltration.se kan vara en bra ledstjärna att tänka på. Mm. Mm. Ungefär som Ramzan Kadyrov från Tjetjenien där, som infiltrerade IS redan innan de hade startat IS i princip. Mm. Och så kommer då den svenska underrättelsetjänsten med sådana här checka uppslag som den här hammarprylen i. Jaha. Men så kan det ju kanske bli. Ja, vem vet. Det är väl som det är naturligtvis. Jaha. NATO varnar Moskva faktiskt. Priset kan bli väldigt högt då när Ukraina oroas över Rysslands militära upptrappning. Och jag är inte så där helt, vad ska vi säga, säker på att det här är... blir så mycket mer än så där heller, det blir det inte. Men det behövs kanske lite buller och bång här faktiskt också. För det är någonting som folk så att säga reagerar på. Det här fortfarande, blir det krig? Mm.
Och jag vet inte hur många som har frågat mig om det här kriget då, som skulle ha blivit för decennier sedan redan och alltid har varit på gång liksom. Ja, vi är i krig alltså, det är vi krig, men det här är det moderna kriget alltså. Det är det som många hemfaller till att prata och diskutera om. Vad är det? Alltså, vad ska nyttan vara exakt? Men det är vad man ska vinna liksom och så vidare. Men om man ska komma åt Ryssland då, för vad då? Jo, man vill ha tag i alla de här naturresurserna så där. Ja, visst. Ja, men om vi nu säger så här att ja, men är det bästa man kan göra då, och kärnvapenbomba det här då, är det någon bra grej om man ska hålla på med sånt? Komma över naturresurser, det är en smart grej. Men det verkar inte vara så smart. Nej. Ja, då kanske man ska säga så här, men det blir inte så mycket radioaktivitet. Och då är hela, om det inte blev så mycket radioaktivitet av det där, ja, men då är ju hela grejen med det kalla kriget uppenbarligen byggt på rätt tvivelaktiga antaganden, skulle man kunna säga. Mm. Eller? Så hur man än gör då från djupa statens sida nu, så befinner man sig i den trista situationen att näsan pekar i ena riktningen och arslet åt andra. Sådär. Även om man kan bli förvirrad när man ser en del politiker sådär, att jag tror det är samma sida. Sådär. Ja, priset kan alltså bli väldigt, väldigt högt nu. Det verkar ju speciellt, ja. Och Vitrysslands ledare då, Alexander Lukasjenko, han, ja, försvarar det här med liksom att stänga ner de här globalist-NGO-erna alltså, som George Soros och sådana här har alltså. Och det kan man ju faktiskt tycka är lite bra. Värt att minnas tycker vi i anti-antifa-tider. Ja, Vitrysslands president Lukasjenko uppmärksammar globalisterna och säger till dem att deras system av icke-statliga organisationer, NGOs, kommer att utplånas i hans nation. Vi kommer att massakrera allt avskum som ni har finansierat. Åh, ni är upprörda över att vi har förstört alla era små strukturer, era icke-statliga organisationer, vad det än är, som ni har betalat för, förklarade den kontroversiella ledaren när han förhördes av en BBC-reporter. Vi rörde inte människorna som arbetade för Vitrysslands bästa, som hjälpte människor. Men människorna som använde er hjälp fick finansiering från er och slog sönder allt här. Ert folk, ni såg här i Minsk. Om vi inte redan har likviderat dem, så kommer vi att likvidera dem inom en snar framtid, tillade Lukasjenko. Det får man ju säga är halvhyfsat dramatiskt i alla fall. Och vi kan ju säga så här, när Antifa nu inte längre vet vem de kan lita på i de egna leden för att de är infiltrerade, det har de räknat ut för länge sedan nu. Det är helt säkert. Och därför blev det heller inga kravaller i med den här frikännande domen. Det duger inte nu längre. Nu vet de att nu är det inte avlyssning. Det spelar ingen roll hur mycket telefoner de inte använder då, eller hur de nu gör för att kommunicera. Det är helt betydelselöst nu. För nu vet de inte vilka inom organisationen eller strukturen som faktiskt aktivt motverkar den djupa staten och dessutom tillhör de delar av underrättelsetjänstkollektivet som gör detsamma, också motverkar den djupa staten. Det är den trevliga situationen som Antifa till exempel befinner sig i just nu. De riskerar hela tiden att gå i en fälla. Och nu har de ju gjort det. Och det blir inget bättre. De har gjort det två gånger här nu. Mm. Och någon tredje gång. Ja, det verkar svårt att se att de köper det en gång till. Men tredje gången gilt för all del, för all del, för all del. Jaha, Ghislaine Maxwell, rättegången gick alltså igång häromdagen då, och oturligt nog så verkar det som att den här flygmyndigheten då har då, ja, helt plötsligt avslöjat då 700 tidigare okända flygturer då för Jeffrey Epstein och hans plan där. Men inga loggar över vilka som var eller så. Eller? Och frågan är alltså så här, och vad är det här för någonting egentligen? Vad kommer det här leda till? Ja, uppenbarligen är det ju så att det har sprungit runt en massa, till exempel israeliska
ministrar där. Och det är ju liksom inte för att vränga på småbrudar alltså. Nej. Speciellt inte när de har underrättelsetjänsten med sig i släptåg. Då är det annat. Då är det annat. Vad ska man säga? Och ja, vi kommer tillbaka till det här lite grann. En intressant grej i sammanhanget. Vaccinpasset är början på en utförsbacke, Peter Wemblad, SvD-ledare. Och man kan väl säga så här att folkbildningen pågår inifrån prostitutionens stora kyrka också nu. Man är tvungna. Man kommer bli ohjälpligt efter. Man är redan ohjälpligt efter. Man vill inte förlora allt. Det kommer man att göra i alla fall. Men som sagt, de kommer inte ställa sig upp och be om ursäkt för det som har varit. Det kommer inte hända heller. Det kommer att bli på det här viset. Deras maskätna själar och deras frånvarande moral kommer att leda dem till en plats där det luktar vitriol. Där det är ensamt. Det finns inget lugn. Trots det. Det är bara stress. Hetta. Stress. Tryck. Ja. Och därifrån finns det bara en väg. Den går genom sig själv. Och den går genom förlåtelsen. Så är det också. Så är det också. Det duger inte att säga att jag förlåter mig själv när man tror att ingen annan kommer förlåta en. Nej. Så är det inte. Man får vara lite mer vuxen än så kanske. Så svenskt och värt att bevara i fotboll naturligtvis. Pappan i laget svek Kvarnbiku. IQ, höll jag på att säga, men IK tog emot mutor för att laget skulle förlora. Det här är ju på SVT och det är på förhållandevis låg nivå också dessutom. Men den här jävla svenska mentaliteten, den är vad den är och den är inget bra och därför har faktiskt världen hamnat där den har hamnat i stora delar eftersom vi har låtit då en globalistfamilj bete sig som den har gjort då och det har blivit exploatering över hela planeten mer eller mindre. Och hur är det egentligen med den här Jack Posobiecs lilla idé om att man gav alltså aldrig något erbjudande för då att förhandla om strafflindring för Ghislaine Maxwell och för hon skulle tala om namn då. Men varför gjorde man inte det? Om det är så då, vad händer då? Kanske det som kanske det är som med någon annan planering här. Typ med att låta Joe Biden bli president för att kunna avslöja djupet på den djupa staten. Få dem att begå valfusk så att man tar dem för högmålsbrott så det inte blir någon diskussion. Det måste bli en militärdomstol. Det går inte med köpta domstolar då längre. Och så vidare, och så vidare. Men kan det vara så här också? Men han torskade väl förut en gång också? Ungefär samtidigt som Kapten Klänning. Det skiljer något år, men... Men han har ju att göra med Handelshögskolan. Han måste ju ha känt Kapten Klänning. Eller han kände ingen på Handelshögskolan. Han har ingen kontakt i det här. I någon som helst andra sammanhang. Han höll visserligen på med underrättelsetjänstverksamhet, det gjorde han ju, tydligen. Vad är det här för någonting egentligen? Vad är det här för någonting egentligen? Och Maxwell. Om hon inte har förhandlat. Kan det vara så att man har haft allting hela tiden? Och att det här är ett jättestort spel. Kan det vara så? Det kanske det är. Ja. Ja, den enda möjliga anledningen i så fall. Vad är det?
Jaha, USA och Ryssland till Sverige för Ukraina-samtal. Det pågår ju lite om det. Och vi har ju pratat lite om det idag också. Ryssland och USA kommer att föra samtal om Ukraina i Stockholm, rapporterar AFP. Den amerikanska utrikesministern Antony Blinken och hans ryska motsvarighet Sergej Lavrov kommer att resa till den svenska huvudstaden på torsdag imorgon, alltså. Förlåt mig. Och de två ministrarna kommer att möta i samband med att Organisationen för säkerhet och samarbete i Europa, OSSE, samlas i Stockholm samma dag. Ukrainas president Volodymyr Zelensky har under onsdagen gått ut och krävt direktsamtal med Ryssland för att stoppa kriget med de proryska separatisterna i östra Ukraina som har pågått i 8 år. Vad är det här för konstigt egentligen? Ja, det blir vi snart varse helt enkelt, och det här måste spelas ut på exakt det sätt som vi gör. By the way, vem är den enskilt största givaren, och vi ska kalla det för enskilt i alla fall, men till Clinton Foundation och Hillary Clinton? Ja, det är Ukraina. Ja. Ukraina, ja. Men det är de som har, det hade det där kärnkraftverket, Tjernobyl, va? Det gjordes en film av svenska intressen där, tror jag. Och sen var den här firman på Bränslegatan 1 i Västerås som fick de nya kärnbränsle som skulle vara säkrare och såna här grejer. Mm, var det inte så? Jag tror det faktiskt. Var det inte några såna här grejer runt de här Rosatom och Clintons och såna här grejer? Uranium One-affären också. Var inte så sånt också? Inblandat i den. I de här sammanhangen. Kanske det sitter ihop. Kanske det gör det. Kan det göra det? Eller kan det inte göra det? Mm. Kanske någon upptäckte det för länge sedan. Kanske måste man ha så här lång tid på sig för att skapa den optik som krävs för att människor ska få en tillräcklig bild att referera till med vad de kan i övrigt. Kan det vara så? Kanske. Eller kanske inte. Det måste man fundera på helt enkelt. Jaha. Lite speciellt. Det är ju så att säga, det är inte sådär ljusårsavstånd direkt vi snackar om här. Och ukrainsk minister vill att NATO skrämmer Ryssland här. Vad ska vi säga? Vilken genial opinionsbildningsinsats. NATO kommer givetvis att jubla, alla länder då som inte vill vara inblandade i Ukraina och inte vill hålla på med det här typen av schackrandet som har ägt rum tidigare, utan faktiskt har en annan syn på hur en moralisk tillvaro bör framlevas. Ukrainas utrikesminister Dmytro Kuleba uppmanar NATO att gå fram med ett skrämselpaket för att stoppa Ryssland från att invadera Ukraina, rapporterar AFP. Vi känner oss säkra på att om vi anstränger oss tillsammans och om vi agerar koordinerat så kan vi avskräcka president Putin och få honom omotiverat att välja det värsta scenariot, säger Kuleba under ett NATO-möte i Riga. NATO-chefen Jens Stoltenberg varnade tidigare i veckan Ryssland från att landet kommer få betala ett högt pris om man går in i Ukraina. Ja, men vad skulle man gå in i Ukraina för? Det som är någonting här, det är ju alltså att djupa staten ut, eller skapar ett anfall på sina egna förband då istället. Och det ska ju sen då i sin tur ge hävstång nog och tillräcklig opinionsbildningsmässig grund eller tillräckligt opinionsbildningsmässigt stöd för ett vidare militärt agerande. Men det här är ju ingenting som Ukraina kan göra själva då, för det kommer ju ta 15 sekunder efter de har påbörjat där, så är så att säga den ambitionen borta. Så det kommer inte att hända. Och det kommer ju inte naturligtvis det hända annars heller, därför att om det nu är så att det här är planerat på minsta vis, då finns det också en idé om vad som är rätt och riktigt i verkligheten. Och det innebär att det här att underlivsporslinet skulle då dra landet i ett reguljärt hett krig. Ja, men det finns ju inte på en karta liksom. Vad ska de hålla på och åka fram och tillbaka på några jävla stepper då? Eller vad är tanken med det här? Det är naturligtvis opinionsbildningsmässigt. Det är precis som Lukashenko säger då, att vi, ja,
vi kan gruppera ut lite grejer här, eller Ryssland kan få ställa lite grejer på vårt område. Det behöver inte, för det första inte det där. De kan skjuta från egna tomten. Sådär, så att det, ja, nu är det som det är. Det handlar om opinionsbildning, det handlar om optiken. Det handlar om att människor ska börja tänka lite grann och fråga, vad fan är det där för konstigt? Är det trovärdigt då att en underrättelsetjänst i anslutning till det här mötet då, OSS-E-mötet här idag och så. Känns det extremt trovärdigt att Uppdra granskning och SVT spelar ut så, eller far ut så mot Vladimir Putin och Lavrov här idag? Känns det liksom rimligt? Och man kan säga så här, om inte Lavrov reagerar på det där ens, då säger det någonting också. Och man kan väl säga så här att underbyggnaden av det resonemanget som man håller sig med, redovisat i SVT, som inte är den minsta mediala kanalen i det här landet, det är väl kanske ingenting som man ska säga, det håller förmodligen inte riktigt i en Hagdomstol ens. Så illa är det alltså. Ja, det är som det är. Donald Trump, han ger sig som sagt på Meghan Markle och tycker att hon är, ja, bedrövligt, alltså, ja, och prins Harry, han är utnyttjad. Och som sagt, ja, kärleken är ju blind och Meghan har väl kanske, så att säga, ja, gjort ett jobb som har gynnat någon. Och det här med användandet av olika system och institutioner för olika ändamål, det är ju någonting som har pågått länge och det går ju alltid att få emot det tidigare på ett eller annat sätt om man har det som strävan. Det är vad som har förevarit i det här. Lavrov, han har en tanke på det här med, som Lukashenko säger då, om det här med Rysslands kärnvapenkapacitet då, och han säger att det här uttalandet om att man kan gruppera kärnvapen på vitrysk mark, det ska ses som en allvarlig varning till väst. Och det här kan man tolka på rätt många olika sätt, eller ett antal olika sätt, men man ska nog ha klart för sig att det som har varit och det är inte det som kommer. Det ska man nog ha i minnet nu. Det är nog jättebra faktiskt. Annars så kommer man att göra sig själv en björntjänst helt enkelt. Det här är ingenting som ska, ja, vad ska vi säga? Vi kan väl säga så här. ja, Lavrov, han sa det idag på onsdagen alltså. Och Rysslands toppdiplomat sa också att NATOs generalsekreterare Jens Stoltenbergs uttalande om möjligheten att flytta kärnvapen till Östeuropa är vårdslös och syftar till konflikt. Och sedan, när detta ännu inte var slutgiltigt beslutat, sa Stoltenberg att om Tyskland inte ville vara värd för kärnvapen, då skulle vi flytta kärnvapen österut. Vad mer behöver förklaras för våra västerländska kollegor, så att den typen av, hur ska man uttrycka det milt, hänsynslöshet måste upphöra, sa Lavrov till lagstiftande församlingen och tillade att Stoltenbergs uttalande är aggressivt. I ett tal till media på onsdagen betonade Rysslands vice utrikesminister Sergej Rybakov att varken NATO eller USA verkar vara bekymrade över det faktum att vissa officiellt icke-kärnvapenmedlemmar i alliansen håller kärnvapen på sitt territorium. Detta bryter mot icke-spridningsfördragen, men det verkar inte oroa någon inom NATO, säger Rybakov. Och det här är ju sånt som folk faktiskt måste tänka på här. Det går inte att hålla på det här. Det blir så löjligt med allting, va? Så att det liknar ankskit bara så här. Och ja, det är många som tror för mycket om för många saker. Och om inte det här är en klassisk speltrycksförskjutning, så säg, och det handlar om Myanmar, där man nu börjar stå i begrepp att dela ut domslut. Domar, helt enkelt, i olika sammanhang. Och där är det då den här Aung San Suu Kyi
som står lite rassligt till och har en rätt så rejäl straff på följd som ett möjligt utfall av det här, alltså, och ja, något hundratal år eller sådär. Och många tror ju naturligtvis att det här är något annat än vad det är, men det kommer att visa sig, och det som, i vad som kommer nu så kommer det komma en massor med saker i tät följd. Och det är ju trevligt. Och med det, mina kära vänner, så får vi väl se att det här, ja, närvaron på Facebook har tagit vid igen, och då kommer det gå lite snabbare som det här sig plägar göra, eller bör göra ska jag säga. Och ni ska ha det största av tack. Jag är jätteglad för att jag får med och göra det här tillsammans med er. Och det är så trevligt att se er entusiasm inför det vi håller på med, även om det så att säga tar emot mellan varven. Helt fantastiskt. Ni är världens bästa internetpublik. Alla kategorier. Helt otroligt bra. Tack för allt ni gör. Det är ni som är rörelsen i det här. Och med det så får vi väl, ja, önska varann en trevlig onsdagkväll, så hörs vi senast på fredag. Men nu är det ju som sagt ganska så, nu är ju världssamfundet här på besök och polisen har stängt av allting och det här kan förlängas hur mycket som helst, och ja, det är ju rätt så mycket uppdragningar. Man kan säga att det är som en riktig jävla födslokramp, alltså. Helt enkelt. Det gamla är dött. Helt enkelt. Och nu kommer det något nytt. Och det kommer ske i ljuset från verkligheten. Det är vår uppgift att se till att det blir så. Okej, trevlig onsdagkväll, så hörs vi senast på fredag.